Ännu har ingen gripits efter mordet på rapparen Gaboro för lite mer än en vecka sedan. Men spekulationer och rykten florerar överallt online och på sociala medier. Den 23-åriga populära Norrköpingsrapparen Gaboro sköts ihjäl med flera skott inne i ett parkeringshus i centrala Norrköping bara en dag innan han skulle fylla 24 år. Skytten hade enligt uppgifter en monterad kroppskamera som fångade hela dådet. Enligt uppgifter ska det nu ha inletts en förundersökning om förberedelse till mord efter att ett konto på sociala medier pekat ut en person för att ligga bakom mordet på Gaboro, vilket har fått stor spridning. Även en video som visar mordet på rapparen har spridits på sociala medier. Bara 4 dagar efter Gaboro hade mördats så meddelades domen för en rättegång gällande ett mord som rapparen Gaboro varit ögonvittne till. Gaboros nära vän, 22-åriga Robert, sköts ihjäl framför Gaboro på en kolgrill i slutet av 2023. Gaboro var den som larmade 112 efter skjutningen och här kan ni läsa vad som sades då. Klockan 8:05 den 27 november 2023 kommer ett larmsamtal in till SOS. Din vän är skjuten, vi behöver en ambulans nu, hämta en ambulans nu. Mannen som pratar i telefonen är rapparen Gaboro. Han har precis då fått se sin vän skjutas ihjäl inne på en restaurang. Gaboro, vännen och 2 andra personer hade precis ätit klart när en maskerad man kom in på restaurangen och öppnade eld. Det var Gaboros bästa vän som sköts ihjäl, en 22-årig man, mitt framför ögonen på honom. Gaboro själv stod kvar på brottsplatsen. Han ville inte prata med polisen. Hans kropp skakade enligt dem. Det finns flera bilder i förundersökningsprotokollet där rapparen Gaboro poserar omaskerad tillsammans med Robert och flera andra män tillhörande Carlo-nätverket. 2 unga män har nu dömts till livstidsfängelse för mordet på Gaboros vän, 20-åriga Samer och 20-åriga Abdullahi. Tingsrätten anser att båda 2 har tillsammans och i samförstånd med varandra och andra dödat 22-åriga Robert genom att skjuta honom med flera skott i huvudet och bålen. En annan ung man, vän till Samer och Abdullahi, som också kopplades till mordet på Gaboros vän, tog livet av sig på arresten i Norrköping under 2023 efter han hade gripits. Hans DNA hittades på kläder som brändes upp efter mordet på kolgrillen och som passade in på signalementet på gärningsmannen. De 2 nu livstidsdömda männen tillhör vad polisen kallar Marielundsgrupperingen i Norrköping. Nu mördade rapparen Gaboro och det 22-åriga dödsoffret på mordet på kolgrillen kopplas till vad polisen kallar för Carlo-nätverket med bas i Navesta och Hageby i Norrköping. Carlo-nätverket och Marielundsgrupperingen har haft en uppmärksammad konflikt med varandra sedan 2023 och enligt uppgifter kopplas minst 6 mord och otaliga mordförsök och sprängningar till den här lokala konflikten i Norrköping. Polisen vill ha allmänhetens iakttagelser i närheten av mordplatsen vid tiden för mordet och söker uppgifter kring en bil som kan vara aktuell i ärendet. En silverfärgad Volvo kombi. Sedan slutet av 2023 fanns ett konkret hot mot rapparens liv då rapparens riktiga namn tillsammans med andra från Carlo-nätverket fanns med på den så kallade dödslistan Norrköping. Vem tror du ligger bakom mordet på rapparen Gaboro och varför? Med tanke på att det finns en film som visar hela händelseförloppet, tror ni någon eller några kommer bli fällda för detta brutala mord eller förblir det olöst? Gilla den här videon och kommentera om ni vill att vi ska följa fallet i realtid. På videon så påstås visa mordet på Gaboro och ser man vad som upplevs vara en person som håller en mobil som filmar med ena handen. Alternativt är det en kroppskamera. Och sedan har personen en pistol i den andra, högra handen. Skytten går mot en parkerad bil där en annan man håller på med ena bildörren. Skytten skjuter 4 skott mot mannen ståendes vid bilen som sedan börjar springa iväg runt framför bilen och iväg från skytten. Skytten avlossar då 2 skott till mot den flyende mannen och offret faller då till marken. Skytten börjar sedan gå med höjt vapen mot den liggande mannen och när han närmar sig säger den unga mannen på marken något flera gånger till skytten. Och sedan säger han något annat när skytten kommer ännu närmare. Skytten är helt tyst och öppnar eld igen och avlossar minst 5 skott till på nära håll ståendes över den liggande mannen.
i vad som endast kan beskrivas som en ren avrättning. Sedan blir det helt tyst och skytten börjar snabbt röra sig mot en annan parkerad bil som har ena dörren öppen och kan antas vara flyktbilen. 19 december 2024. Klockan 16:08 på torsdagskvällen kommer in ett larm om ett grovt brott i centrala Norrköping. En skottlossning har skett inomhus inne i ett parkeringshus på Sankt Persgatan i Norrköping. Flera skott avlossades av vad som uppges vara en ensam gärningsman och en ung man ligger kvar på marken. Enligt uppgifter uppges vittnen sett en silverfärgad bil som lämnar brottsplatsen i anslutning till skjutningen. Väl på plats fann polisen en ung man med flera skottskador. Offret fördes med ambulans till sjukhus, men han avled av sina skador. Kort därefter börjar en videosekvens spridas på internet och i sociala medier som uppges visa dådet. Det visar sig att dödsoffret uppges vara ingen mindre än den kända och populära rapparen Gaboro från Norrköping. Rapparen Gaboro kopplades av polisen till det kriminella Carlo-nätverket som har haft tydliga kopplingar till Foxtrot-nätverket och senare efter internkonflikten inom Foxtrot blivit kopplade till sidan lett av Rava, kurdiska räven Majid. Men hur hamnade vi här? Det kommer vi gå igenom nu. Och gängkriget i Norrköping. Det är vinter. En svartklädd maskerad man kommer in på en kolgrill vid klockan 8 på kvällen. 20 minuter tidigare har en välkänd och populär rappare gått in på kolgrillen tillsammans med vad som beskrivs som hans 22-åriga bästa vän, bästa vännens flickvän och en nu 25-årig man, Mohammed, som precis har avtjänat ett flerårigt fängelsestraff och endast varit på fri fot i 2 veckor. Den nu 24-åriga rapparen är bara dömd för ringa narkotikabrott, men han har figurerat i flera utredningar. Bland annat en misshandel från 2019 och i ett annat fall från 2021. Då häktades rapparen misstänkt för grovt narkotikabrott. Rapparen hade kört en bil som polisen stoppade nära Södertull. I samband med insatsen hade passageraren kastat ut en påse genom bilfönstret som innehöll både cannabis och kokain. När rapparen och hans sällskap ska äta den 27 november 2023 så kommer en maskerad man in i lokalen och börjar skjuta mot dem. Skytten har avlossat minst 7 skott inne på kolgrillen på olika ställen, vilket man kan se enligt skissen i utredningen. Skytten fokuserar på den 22-åriga mannen som uppges ha en framträdande roll i det lokala kriminella Carlo-nätverket. Han skjuts med flera skott i bålen och i huvudet. Sedan lämnar gärningsmannen platsen. Det är rapparen Gaboro som ringer 112 och pratar med dem om vad som precis har hänt. Gaboros nära vän, 22-åringen, förs till sjukhus men avlider av sina skador. Men varför har Gaboro precis sett sin nära vän blivit avrättad framför hans ögon? Vad är motivet? Det 22-åriga dödsoffret på kolgrillen tillhör ett kriminellt nätverk från stadsdelarna Hageby och Navesta i Norrköping som polisen kallar Carlo-nätverket. Mordet har en koppling till en konflikt som nätverket har med en mer löst sammansatt gruppering från Marielund och närliggande områden. Enligt polisutredningar var Gaboros vän, 22-åringen som mördades på Stockholmsvägen, aktiv i att planera våldsdåd mot den rivaliserande falangen från Marielund. Offrets flickvän och rapparen Gaboro är kvar på brottsplatsen där hans vän mördades. Och rapparen grips och tas till arresten i Norrköping och delges först misstanke gällande medhjälp till mord. Dagen efter delgivs han misstanke om mord och synnerligen grovt vapenbrott. Rapparen avskrivs senare från misstankarna. Polisen har knutit flera brott till konflikten, bland annat sprängningar, skjutningar mot bostäder och mord. Flera drabbade i konflikten har funnits med på 2 listor. Ovänner i listan som upprättats av personer i Carlo-nätverket. Denna lista hittades på den mördade 22-åringens mobiltelefon. Och dödslistan Norrköping som upprättas av personer från Marielundsgrupperingen.
Under hela 2023 och även in i 2024 har konflikten mellan de två kriminella grupperingarna pågått i Norrköping. Enligt underrättelsetjänsten är de två rivaliserande grupperingar som slåss om narkotikamarknaden i staden. Flera medlemmar ur Carlo-nätverket har under framförallt 2023 besökt Turkiet i omgångar och var där inblandade i den i media omskrivna skjutningen som ägde rum i Istanbul i början av september 2023. En av huvudmännen från Carlo-nätverket, Elvir, blev själv skjuten när Haris Iceman Österdal från Foxtrot-nätverket sköts ihjäl med 26 skott i Sarajevo i Bosnien i oktober 2023. Ett mord som unga män från Malmö, Kalmar och Stockholm har fällts för. Det går inte att utesluta att den lokala konflikten i Norrköping även har någon form av koppling till den nationella konflikten mellan rivaliserade grupperingar i Stockholms- och Uppsala-regionen. Konflikten i Norrköping går att koppla till en rad grova brott under de 2 senaste åren. Det handlar om utförda mord, mordförsök, människorov, brott mot lag om brandfarliga och explosiva varor, LBE samt grova vapen- och narkotikabrott. Mycket tyder på att flertalet av alla de sprängningar och försök till sprängningar i Norrköpingsområdet under 2023 har varit riktade mot personer som direkt eller indirekt har kopplingar till grupperingen i Marielund. I några av fallen har bomberna inte detonerat, vilket har medfört att sökandet och säkrandet av spår har underlättats. På flera olika bomber har DNA säkrats från personer. Samtliga DNA-träffar har gått att härleda till personer som kan kopplas till Carlo-nätverket. Med på ovännerslistan från 2023 finns ett 10-tal namn med adresser till personer med kopplingar till Marielundsgrupperingen. Samtliga personer på ovännerslistan har utsatts för försök till grova brott eller fullbordade brott under 2023 och en bit in på 2024. Mellan slutet av maj till 16 november 2023 utfördes minst 6 attentat riktade mot Marielundgrupperingen. Både den 15 och 16 november skjuts det mot bostäder kopplade till unga män från Marielundsgrupperingen. Enligt polisen är det noterbart att inte vid något tillfälle har gärningsmännen kopplade till Carlo-nätverket valt att endast hota eller skrämma de personer som finns med på ovännerslistan. Utan vid samtliga tillfällen har gärningsmännen valt att antingen skjuta skarpt eller detonera bomber. En ung kille från Marielund finns med på listan. Han kallas Sulle och hans familj utsattes för ett mordförsök på Smedjegatan då skytten sköt rakt igenom en lägenhetsdörr med ett flertal skott. Dagen efter skjuter man igen mot samma familjs släktingar. Marielundskillarna verkar nu enligt chattar ha tyckt att nu har bägaren runnit över. Nu får det vara nog och började planera för att hämnas. I en av chattarna skrev en av de nu mordåtalade 20-åringarna: Samer, nu har de tagit det för långt. Nu ska vi sätta Marielund på kartan och att folk ska klippas, det vill säga mördas. Han skrev vidare att nu ska de döda allt och alla och påbörja planering. Han skrev även någonting om att alla måste vara redo att sitta på livstid. Det 22-åriga dödsoffret från Kolgrillen går att koppla till flera grova våldsbrott under 2023. Han var bland annat en av anstiftarna till mordförsöket på familjen på Smedjegatan den 15 november 2023. Det vill säga det då som förefaller ha varit startskottet för Marielundsgrupperingens planer på hämnd. Nu har 2 20-åriga män åtalats för mordet på 22-åringen från Carlo-nätverket. Abdullahi, född 2004, kallas Packe i ovännerslistan men kallas även Asme då han liknar Göteborgsrapparen. Samer, född 2004, kallas Driver i ovännerslistan. Samma män har även blivit åtalade för grovt vapenbrott tillsammans med en av männens flickvän, född 2006. Det framgår i polisutredningen att de åtalade männen och deras vänner efter mordet pratar om att förstöra sina telefoner. I utredningen framkommer det också att det florerar rykten på gatan att Mohammed, som precis kom ut från fängelse och var med dödsoffret på Kolgrillen när han sköts ihjäl, har sålt honom. Det vill säga misstänks ha lurat in sin vän i en dödsfälla och samarbetat med mördarna.
Det finns inga tydliga bevis för detta i polisutredningen, men en bekant till Mohammed som arbetar på arresten säger att en ung man som tillhör Carlon-nätverket och som sedan dömdes till 16 års fängelse sa till honom på arresten att Mohammed hade sålt sin vän för 50 000 kronor. Så oavsett om anklagelserna om att han var goare stämmer eller inte, så verkar Carlon-nätverket utgå från att detta är sant. Mohammeds morbror blir 3 juni 2024 ihjälskjuten tillsammans med en annan man inne i en lägenhet i ett flerfamiljshus i Hageby i Norrköping. Detta dubbelmord misstänks alltså ha med konflikten att göra och är en misstänkt hämndaktion. Detta är polisens tidslinje för offret och de misstänkta åtalade gärningsmännens rörelser under morddagen. Mohammed, som precis släpptes fri från ett fängelsestraff, har haft daglig kontakt med sin vän 22-åriga Robert sedan sin frigivning. Under morddagen ringer han till Robert flera gånger och frågar om hur och när de kunde träffas. Det bestämdes att de skulle åka iväg och äta på någon restaurang tillsammans. Roberts flickvän och Roberts vän, rapparen Gaboro, följer med. Mohammed blir upphämtad i en bil av de tre och de diskuterar olika ställen att äta på. De 4 hamnar till slut på Kolgrillen på Stockholmsvägen i Norrköping. Gaboros telefon positionerade på adressen 1943 och innan han går in i restaurangen tar han ett kort utanför med sin mobiltelefon. Från övervakningsfilm inifrån restaurangen syns Robert, hans flickvän och Mohammed komma fram till kassan för att beställa mat. Mohammed syns ta upp sin telefon ur fickan, skriva något och lägga ner den igen. Kort därefter tar han upp den igen, tittar på något snabbt och lägger sedan ner den igen. Utifrån övervakningsfilmen ser man att tiden från att sällskapet kommer till restaurangen fram till mordet är cirka 21 minuter. Sällskapet är de enda gästerna i restaurangen vid denna tidpunkt. Mordet skedde cirka 4 minuter över 8. En maskerad svartklädd man kommer in genom entrédörren och går fram mot sällskapet. Han börjar skjuta mot Robert, som först försöker gömma sig under bordet och sedan springa därifrån. Men Robert träffas av flera skott och avlider av sina skador. Flickvännen minns att skytten hade en svart jacka med något vitt märke på bröstet, eventuellt en Haglöfsjacka, med luvan uppdragen samt en svart mask över näsa och mun. Han hade också svarta byxor. Gaboro ringer 112. Hans samtal är tidsstämplat 5 minuter över 8. Mohammed flyr från brottsplatsen till fots. Övriga, Gaboro, flickvännen och personalen på restaurangen är kvar på platsen när polis och ambulans anländer. Tidslinje utifrån de misstänkta. Vid 17:26, en polispatrull stoppar en bil på Bergslagsgatan i Marielund. I bilen kontrolleras föraren Samer och hans 4 kamrater. Samer är vid stoppet klädd i en svart tunn jacka med ett vitt märke på bröstet, vilket ses på polisens kroppskamera. En polis som deltog vid kontrollen skriver att Samer hade på sig en kort, svart, tunn Haglöfsjacka med ett vitt H på ena bröstet. Valentino hade en svart, tjockare jacka med ljus päls på luvan. Klockan 17:54, Valentino skriver till Samer: "Hur ska du ge mig jackan?" Klockan 18:45. Samer befinner sig tillsammans med flickvännen i Miriam Galleria i Hageby. Samer har filmat sig själv. På filmen bär han den jacka som Valentino hade på sig vid stoppet tidigare. En svart jacka med ljus päls på kragen. I för säger Samer att han lånat Valentinos jacka. Sin Haglöfsjacka han tidigare hade på sig kan han inte redogöra för vart den tog vägen. Men det är troligt att Valentino fick den jackan i utbyte, enligt polisen. Cirka 19:30, Samer lämnar av sin flickvän hemma hos henne. Därefter kör han mot parkeringen vid Bråbogatan, som är i närheten av restaurangen. 1 minut över 8. Samer kopplar upp sig i Marielund igen efter att ha skjutsat hem en kompis. Han kör sedan återigen ner mot parkeringen vid Bråbogatan 9, vid gaven som vetter mot Kolgrillen där Robert och Gaboro befinner sig. 3 minuter över 8. Enligt samtalslistor i Samers telefon ringer han till Abdullahi vid denna tid.
vilket också bekräftas från Abdullahis samtalslista. Det finns även en chatt i Samers telefon som visar intensiv kontakt mellan Samer och Abdullahi fram till 6 minuter över 8. Innehållet i chatten har dock inte kunnat läsas ut. Efter 6 minuter över 8, alltså cirka 2 minuter efter mordet, finns inga fler samtal eller andra kontakter mellan de två. 5 minuter över 8. Samers telefon positioneras fortfarande på parkeringen vid tiden då mordet sker. Parkeringen ligger cirka 150 meter från restaurangen. Även Abdullahi kopplar upp sig i Marielund vid denna tidpunkt. 16 minuter över 8. En nyckelbricka tillhörande Valentinos familjs lägenhet används för att öppna entrédörren till en port på Bråbogatan. 17 minuter över 8. Strax efter mordet rör sig Samer från Bråbogatan och rör sig mot Fiskeby, där han positionerar 17 minuter över 8. Abdullahis telefonutkopplingar följer Samers rörelser mot Fiskeby och stannar när Samer stannar. Samer har i förhör även bekräftat att han är tillsammans med Abdullahi i Fiskeby. I närheten av platsen där de positioneras i Fiskeby har rester av brända kläder hittats av polisen den 29 januari. På kläderna har DNA från Valentino och Samers flickvän påträffats. 22 minuter över 9. Valentino med användarnamnet Tito chattar med användarnamnet Northside. Valentino skriver: "Bror, ni flyttar inte den där i min port." En hypotes är att de pratar om det vapen som senare hittades i en port på Bråbogatan och som konstateras vara mordvapnet. 16 minuter över 10. Samer pratar med en annan person om händelsen, dödsskjutningen på restaurangen, och Samer uttrycker att det nu är 1-0. Från 20 över 11 till ungefär 1:30 på natten så hämtas samtliga som befann sig i bilen tidigare under kvällen till förhör. Det är bland annat nu åtalet Samer, Abdullahi och Valentino. Samtliga grips senare och anhålls misstänkta för delaktighet i mordet. De släpps senare i december. 29 november, Mohammed som var på plats vid mordet hämtas och anhålls misstänkt för delaktighet i mordet. Anhållandet hävs dagen efter. 30 november. Vid en kontroll påträffar polisen ett vapen under innertaket till porten på Bråbogatan 3. Vapnet konstateras senare vara det som användes vid mordet. Analys av vapnet visar att det finns DNA från Samer och hans flickvän på mordvapnet. 1 december. Valentino skadar sig själv allvarligt i arresten. Han avlider på sjukhuset dagen efter av sina skador. En av polisens teorier är att skytten på kolgrillen var Valentino från Marielund som greps på mordnatten. Men enligt uppgifter tog han alltså sitt liv inne i arresten. Valentino samt de 2 åtalade männen fanns alla 3 på ovännerslistan man hittade på mordoffrets telefon. Han nämner även Valentino vid namn i en av chattarna innan många av de dörrskjutningarna som skedde under november. Kör på Valentino. Efter mordet på 22-åriga Robert från Karlov-nätverket kände underrättelsetjänsten och polisen i Norrköping på sig att en vedergällning snart skulle kunna komma till stånd. Hämndaktionerna kommer snabbt. Redan 20 december kom Ibrahim, Ibbe, 17 år gammal från gänget i Marielund, att skjutas ihjäl. Han sköts ihjäl på öppen gata vid en buss- och spårvagnshållplats på Värmlandsgatan i Norrköping. Rättsläkare har uttryckt att skotten i huvudet har avlossats från nära håll då Ibrahims ansikte var täckt av krutrester och skottet hade gått rakt igenom huvudet. Skytten, det vill säga utföraren, var en kvinna från Gävle med kopplingar till vänner inom Karlov-nätverket. Kvinnan erkänner mordförsöket på Smedjegatan då en dörr sköts. Hon döms även för brottet av Norrköpings tingsrätt. Samma vapen användes vid både mordförsöket på Smedjegatan 15 november som mordet på Värmlandsgatan 20 december. Den mördade 17-åringen fanns även han med på den så kallade ovännerslistan. Dagarna innan mordet på Värmlandsgatan hade samma kvinna tillsammans med flera andra maskerade män försökt att ta sig in i trapphus till de fastigheter där de misstänkta för mordet på 22-åringen bor eller bodde. Hon sköt ihjäl 17-åriga Ibrahim efter att ha lurat honom till en spårvagnshållplats för att köpa hans AirPods.
Den tidigare ostraffade 20-åriga kvinnan frikändes för mordet i tingsrätten men dömdes till 12 års fängelse för mordförsök efter en skjutning mot en lägenhetsdörr 15 november. Men hon fälldes och dömdes senare i hovrätten för mordet på 17-åringen och blev därmed Sveriges första livstidsdömda kvinnliga gängskytt. Flera grova brott har inträffat i Norrköping under början av 2024. Flertalet av dem har en tydlig koppling till den pågående konflikten. Bland annat har 4 unga män skjutits till döds under det första halvåret 2024. Om ni vill att vi fortsätter bevaka Norrköping och kartlägger samt går igenom gängkriget, gilla videon, prenumerera på kanalen och skriv det i kommentarsfältet.